Ja, då kör vi lite uppvärmning till fredagens V4-tävlingar onsdag kväll. Och vi närmar oss slutet av tävlingarna här. Men nu V4-an, där jag tycker att vi har bästa spiken redan i första avdelningen. Jag gillar den här nummer 10, New Approach. Bakspår visserligen den här gången, och det finns ju en hel del vettiga motståndare. Men ingen som håller samma klass som New Approach. Och jag tror att det ska vara en bra chans till den hästen att kunna inleda V5-an här. Men som sagt, det är många fina treåringar emot. Han får inte vara dålig New Approach. Då kan han också han förlora. Andra avdelningen, ytterligare treårslopp. Vi går upp någon klass. Stefan Tarsan Melander med två heta bud, tycker jag, från bägge med bakspåren. Då nio Digital Ink som har gjort det riktigt bra. Men det har ju varit i ledning nu bakifrån. New York US är säkert väl så bra. Hans egen uppsittning, Stefan Tarsan Melanders häst. Men här kan man ta med ytterligare hästar. Fem Cyrus Boko, om den skulle sköta, så tycker jag känns intressant. Jag nöjer mig så här länge i själva uppsnacket. Och det behövs att vara lite kort i början, för det blir svårare efterhand. Och vad det gäller den tredje V4-avdelningen, så har vi ett lärlingslopp. Och även om det finns en del bra hästar, så kan du ju öppna upp för skräll här. Men Pressfoto kommer med tre raka segrar och övertygad har vi fått ett bra läge, givetvis aktuell. Och 9 Drew Breeze och 8 Certification, hästar som har fart men inte är att lita på. Jag gillar lite vad jag sett på slutet, lite förbättrat intryck på nummer 2 Sugar Boy Petoy. Den verkar ha lite rätt inställning, men har man råd så sträcker man de flesta, om inte alla, här i avdelningen nummer 3. Och den fjärde avdelningen, inte heller här ser det lätt ut på förhand. 15 hästar bakom bilen, och vad vi kan utläsa av programmet här, i alla fall favorittippade från bakspår, eller tredje ledet som det heter. 15 Uber Strix, 14 Ayar Boko. Hästar som har, ja, det är som att stå en 20 meters tillägg minst, vill jag påstå. Och då letar man gärna hästar där framme, och det givna motbudet är ju 4 Movie Star. Men här har jag ingen rapport än hur det låter i träningen inför comebacken här. Det är en häst som har visat en del kunnande i sina bästa stunder, men var ju inte så bra i våras. Så att det kan öppna upp till ytterligare hästar. Och då letar vi oss långt ut på vingen, tycker jag. 8 Peaceful Melody i första hand har gjort det mycket bra och kanske kan nå fram till ledningen. Det är väl också 7 Seat Lord. Bägge de här hästarna tror jag kommer ladda fram rejält från början, så att de tar vi med oss tidigt. Men ja, de här 15 hästars loppen kan öppna upp för skräll, med tanke på att det är lite tuffa lägen för de här mera betrodda favoriterna i omgången. Gå kort i början, gardera på mera mot slutet. Ni får mer information här från Valla, där vi dessutom kör V5-an på fredag. Så missa inte möjligheten och chansen till detta, och kom ut och ta en härlig lunch här, tycker jag. Så hörs vi nästa onsdag igen.